Norrköping. Och här in mot bortre. Och det här, Kastegren. Det är 2-0 för Norrköping. Det är 2-0 för Norrköping i en något som ser ut att vara en inövad variant. Och jag tror att det är Henrik Kastegren som är sist ifrån till 2-0 mot 0. Där kommer Haksabanovic. Och så hittar han in mot Bergman. Som gör mål! Islänningen gör mål! Haksabanovic, fjärde målgivande passning den här säsongen och målet kommer. Det första allsvenska målet. Vi kommer få höra talas mycket mer om den här killen. Isak Bergman Johannesson, 17 år gammal, född 2003. Bombar in 1-0 för Norrköpings C-ledarna. Ja, Göteborg spelar fast sig själva skulle jag vilja säga. Vilket gör att den här kontringen blir som ett brev på posten. Och ett väldigt fint timing. Ska väl Norrköping kanske kunna kontrollera. Det är bra utav Haksabanovic som håller i bollen. Han kan sticka själv här också. Och så har han på håll. Precis, Ishak finns i bortre delen av straffområdet. Haksabanovic lägger den för Almqvist som gör avgörande målet. Haksabanovic, femte målgivande passning på 6 omgångar. Och den här gången hittar han fram till Pontus Almqvist. Säga vem har inte gjort det idag, men åker för. Och här, Ishak! Ja, 4-2! Där sitter den, pang upp i taket. För en 4-2-reducering. Första allsvenska mål, och han gör det så här. Haksabanovic med frisparken. Lauritsen med assisten.